Hej, nu är det dags att måla. Jag väljer en kub här och ska demonstrera hur det är att måla och använda sig av lager och så. Om jag väljer en paintbrush och kan stänga av den och klickar på min kub så frågar den mig om jag vill öppna ett nytt målningslager som jag kan döpa till någonting. Jag kan döpa den till mur för jag ska måla en mur. Och så kan jag välja storlek och format på bilden och vilken kanal som vi ska måla i. Och då står det här to paint, color, choose, diffuse och så vidare. Vi ska göra en diffuse map nu. Jag klickar på OK och nu kan jag måla här. Och på högersidan så kan jag byta färg. Jag kan också byta färg här. Eller, ja precis, här kan jag välja verktyg menar jag. Och här kan jag byta färg. Jag kan ha X aktiverat här om jag vill att det jag målar på ena sidan ska ske på andra sidan och så vidare. Precis som när man skulpterar. Vill jag göra en mur så kan jag klicka på stencilen. Jag kan klicka på front view här. Jag kan hitta en mur eller ladda ner en mur från internet. Jag kan klicka på projection så får den färg. Och så kan jag bara måla så här. Och nu blir den ju symmetrisk eftersom att mirror var inne så jag tar bort den. Och testar igen och nu blir det så här. Trycker jag på Q försvinner stencilen. Vill jag göra en mur som är lite skulpterad så kan jag välja sculpt här med. Och så kan vi välja muren igen. Och så får vi gå upp i subdivision level tills vi är uppe i 8 kanske. Och så kan jag försiktigt skulptera. Jag vill bara se om jag trycker på Q här och ser att det som är emellan tegelstenarna går ut och tegelstenarna går in. Och det var inte det jag ville. Så jag väljer muren igen. Och den här gången så håller jag inne kontroll. Sen smoothar jag lite försiktigt här för att få bort alla de här spetsigaste spetsarna. Och sen så tar jag fram projection igen och målar muren ovanpå den skulpterade muren. Målar och målar, projicerar kan man ju säga. Jag trycker på Q för att den ska försvinna. Så har vi en mur som ser ut så här istället för den här platta muren. Gå in på Object List och klicka på, Viewport Files och klicka på Ambient Occlusion. Så blir det lite mörkare här i mitten. För att muren kastar en egen skugga. I förklippet gick jag inte igenom Sculpt Tools, Sculpt och Displacement Maps. Som det här örat till exempel. Jag kan skulptera örat genom att ha stencilen framför mig. Och bara skulptera ut det så här. Ni ser att örat är ganska mörkt på insidan nu. Det är för att Ambient Occlusion mapper iklickat. Så Ambient Occlusion förstärker egen skugga. Skulle jag vilja måla det här örat med hjälp av drybrush så kan man göra lite häftiga grejer. Drybrush är ju att man bara borstar med en pensel på det som buktar ut. Som jag skulle vilja att det som buktar ut på örat är i den här färgen. Så kan jag göra det. Jag kan testa att sänka styrkan lite också. Och vara lite mer försiktig. Det som är på insidan blir inte målat. Det blir det bara om jag håller inne kontroll. Och då kan man välja en annan färg. Något rödare kanske. Och då får vi en sån här tvärtom-effekt då. På drybrushen. Drybrush är bra. Jag kan till exempel ta de här stenarna. Och skulptera dem. Och smootha lite. Sen kan jag
stänga av dem och själv välja då att till exempel vill jag att det ska vara lite grått på insidan eller där det buktar in, så då tar jag Paint Tool och Drybrush igen och håller in kontroll. Nu är det rött här och inte meningen, utan jag vill ha grått. Så, fick öka styrkan lite. Och sen kan jag ta någon annan färg. Vi kan ta ljusblåa stenar och inte hålla inne kontroll utan bara måla. Då blir det så här. Ta något med större kontrast än grått. Svart istället. Så. Så det är vad Drybrush gör. Sen har vi ju fler målningsverktyg och vi har ju lagerpanelen också där det står mur nu till exempel. Jag kan ju sänka styrkan på allt det jag har gjort till 0, så försvinner ju alla färger. Och så kan jag öka den, precis som när vi skulpterade. Så det är ju som opacity. Jag kan också ändra här hur färgerna ska bete sig. Som lighter color till exempel, eller multiply, darken och screen och lighten och hue och allting. Jag får experimentera med dem. Sen har vi lite andra målningsverktyg här. Jag kan måla någonting med en pencil och sen kan jag ta clone, hålla inne kontroll och klicka på det och sen släppa kontroll och klicka någon annanstans. Lite stark eller stor pensel. Så sänker den lite. Ja, så. Jag tror inte man använder clone sådär jätteofta. Sponge, svamparna tvättar ut färgerna. Kontrasten höjer kontrasten på färgerna. Och sen har vi burn. Hue shift. Om vi vill jobba inverterat kan vi ta invert. Sen har vi pipetten. Sudda bort. Airbrushen. Om vi vill försiktigt spraya lite kan vi göra det också. Så det var målningsverktygen. Lite om stenciler och displacement maps. Drybrushen ska ni titta lite närmare på och testa, tycker jag. Det är inte så att man bara istället för att skulptera någonting kan ta vilken bild som helst. Som den här till exempel. Och använda sig av Sculpt Tool. Och sen projection. Och få ett bra resultat. Det blir liksom, kör man vanliga typ foton eller någonting så blir det lite så här istället. Vilket inte ser så jättebra ut. Man kan sätta klistermärken med projection. Måste inte vara färgade bilder. Och sen när man är klar så kan man klicka på render om man vill spara en bild. Då kommer den se ut så här. Man kan också rendera en liten film. Turntable movie här. Så kan man välja FPS här och hur många frames det ska vara. Så jag kör ganska låga inställningar här. Och så createar jag den. Och titta ner till vänster och vänta lite. Använd er av många lager. Precis som i förra klippet när jag gick igenom skulptering så kan ni tänka på samma sätt när ni jobbar med att måla. Tänk att ni liksom målar detaljer sist och så, precis som när man målar i Photoshop. Så nu har vi en liten film på det som man har skulpterat. Så där har ni grunderna i Mudbox. I nästa klipp så kommer jag nog försöka skulptera ett ansikte
och berätta lite om hur jag tänker samtidigt som jag gör det. Det finns en speed sculpt också på min YouTube där jag gör Draculas ansikte som ni kan kolla på. Om ni inte har någonting för er, typ 2,5 timme. Tack så mycket för att ni tittade på detta. Lycka till. Hej!